samma person som vi talar om då? Det är en annan, okej. Då gör vi om hela presentationen. 1870 kom den första kullen till Sverige, men sedan dess har det gått mycket vatten under broarna och de har blivit fler och fler och fler. Och ordföranden i Kurdiska riksförbundet, Vildan Tanrikulu, han ska berätta varför de kom just till Sverige och ingen annanstans. Välkommen. Ja, Kurdo sa att varför just till Sverige och inte någon annanstans. Men vad jag vet, vi är bara en bråkdel här i Sverige jämfört med de andra europeiska länder, eller de länder vi finns i alla fall. Vi räknar oss själva minst 1,5 miljon utanför de städer som ockuperar Kurdistan. Alltså utanför de staters gränser alltså. Så, men i Sverige också blev vi fler och fler. Först som ambassadörer, sen som äventyrare, studenter och sen arbetskraft, politiker och sen flyktingar. Det har tagit en lång tid det här, men antalet kurder som befinner sig i Sverige, alltså deras liv här i Sverige är koncentrerat kanske ungefär 10 år. Och då ska vi se varför just under de 10 åren blev vi fler och fler. Ja, jag ska berätta lite grann om kurder i Sverige. Då hade jag tänkt en sån sammanställning. Först lite grann en kort historik. Det har jag redan berättat kanske. Och sen sammansättning. Jag menar då från vilka delar av Kurdistan kommer vi. Och sen vilka grupper ifrån det kurdiska samhället rör sig mest. Och därefter ska jag visa en liten karta där ser vi geografisk spridning här i Sverige alltså. På vilka orter bor vi. För oss är det mycket lätt att se, trots att vi finns inte i statens, i offentliga Sveriges, eller officiella Sveriges statistik och register som kurder. Men ändå offentligt är vi kurder, så vi har föreningar och utifrån de föreningar så kan vi veta var finns vi här i Sverige. Och därefter en liten presentation om det sociala och kulturella livet här i Sverige, och sen politisk verksamhet och sist föreningslivet och Kurdiska riksförbundet blir det. Om vi börjar med historik så Kurdo nämnde och vår vän statsvetaren Ömer Şehmus, han ifrågasatte, det var inte Sharif Pasha. Jag hade också tänkt att börja med Sharif Pasha, för min vetskap var begränsat med Sharif Pasha faktiskt, som jag samtalade om honom lite grann med Ömer Şehmus. Det var den hittills kända kurden i Sverige som representerade det ottomanska riket här i Sverige. Ett tag, slutet av 1900-talet, början av 1800-talet. En stor del av hans liv gick i olika huvudstäder i Europa som ambassadör för ottomanska riket. Men därefter under 30-, 40- och 50-talen, ja, det finns flera individer, de som i för studier som har rest utomlands, och de som på grund av sin politiska verksamhet har varit tvungen, så som Mehmet berättade, till exempel folk som gav sig till Syrien, Libanon, men även Europa har blivit ett mål för de kurdiska politiska aktiviteter för att komma undan repressalier ifrån de kolonialistiska städer.
främst utav Turkiet under de åren. Men antalet kurder utanför de stater som ockuperar Kurdistan, alltså utanför de statsgränser som ockuperar Kurdistan, har varit inte så betydande. Men en betydlig utvandring från Kurdistan sker under 60- och 70-talen. Och där är det två kategorier. Den ena är ekonomiska flyktingar, inte bara till Sverige utan även främst till Tyskland, där idag räknas kurdernas antal, man kan, det beror på vilka som räknar, från 300 000 upp till 1,5 miljon kan räknas bara i Tyskland. Och då skulle man komma dit och bygga upp deras närvaro i Europa började mitten av 60-talet och fortsatte hela tiden för att stagnera de ekonomiska flyktingarnas eller arbetskraft utvandringen från Kurdistan för att stagnera mitten av 70-talet. En annan grupp är studenter och enskilda politiska aktivister också. Studenter som mest hade sin sociala bakgrund i medel- och övre klassen i Kurdistan. De har även om man tänker Kurdistan som ett enskilt land och de områden som står utanför Kurdistans gränser, Istanbul till exempel, Izmir eller Bagdad eller Teheran, så en intern utvandring inom de statsgränser som ockuperar Kurdistan har hela tiden varit mycket livligt. Men när vi talar om utvandring så menar vi, eller jag menar just i den här tillfället, utvandringen till utanför de statsgränser. Och då omfattningen av studenter och enskilda politiska aktivister är inte så beredd så till exempel det blev under 80-talet. Två bidragande orsaker till ökat antal flyktingar under 70-talet är den ena är militärkuppen 12 mars 1971 som ledde till att hundratal kurdiska politiska aktivister gav sig till bland annat Sverige. Och den andra mitten av 70-talet som motståndsrörelsen nederlag i irakiska Kurdistan, i södra Kurdistan, vilket ledde till också en del av som en resultat av nederlaget. En stor del av befolkningen flydde till Iran men också utomlands, bland annat till Sverige. Om vi kommer fram till 80-talet så en startskott för en mycket omfattande flyktingvåg från Kurdistan börjar med hösten 1980. Då är två händelser viktigt att nämna. Militärkuppen i Turkiet den 12 september 1980 och sen 9 dagar senare, 21 september 1980, kriget, den 8-årig långa kriget mellan Irak och Iran bryter ut. Så de här två händelserna, den ena även av den kuppmakarna förklarades kuppens orsak att förhindra den kurdiska befrielserörelsen som börjar hota Turkiets nationella och territoriella enhet. Och den andra är alltså kriget mellan Iran och Irak, som bekant är Kurdistans eller de gränser som delar Kurdistan mellan de fyra länderna.
blir samtidigt ett konfliktområde. Deras militära konflikter i stort sett pågår just i kurdisk mark över deras gränser. Och som bekant en stor del av om man bortser den Chatul Arab-området, vilket där finns också en stor antal kurdisk befolkning. Hela 2/3 av gränsen mellan Irak och Irak är kurdisk mark, alltså Kurdistan. Ena sidan är iranska Kurdistan, andra sidan är irakiska Kurdistan kallas det. Eller södra och östra Kurdistan kallas det. Så själva, även om kurder inte var direkt inblandade i kriget, så kriget pågick i kurdisk mark, vilket ledde till enorm förstörelse i Kurdistan. I sin tur ledde deras deporteringar, de som inte ville vara med kriget, deras flykt helt enkelt för att kunna överleva. Om jag begränsar historiken med de datum som jag nämnde, så vill jag snabbt gå över för att vi ska ha lite tidsutrymme för kanske frågor här. Vi hade skrivit i programmet. Sammansättningen av flyktingarna är varierande. De tidigare flyktingar, mest arbetskraftflyktingar, en stor antal av de flyktingar består av landsbygdsbefolkning. Även de som åkte till Tyskland eller andra delar, arbetskraftinvandring i stort sett har skett från Turkiet, inte från andra delar av Kurdistan. Och en stor del av dem är landsbygdsbefolkning på grund av arbetslösheten och de ekonomiska svårigheter är mest omfattande i landsbygden jämfört med städer. Så deras sociala bakgrund är den. Men samtidigt de som hade andra eller de som hade andra orsaker utvandring, studenter och politiker, de flesta har ett annat bakgrund under de tidigare utvandringar, främst 60-talet. Och de flesta är medel- och överklass bakgrund. De senare flyktingar är de flesta, om vi gör en grovt beskrivning. Självklart de senare flyktingar först och främst består av samtliga delar av det kurdiska samhället, såsom landsbor, som stadsbor, som landsbygdsbor, bönder, politiker, religiösa människor. Och eftersom den här senare flyktingvågen har varit mer omfattande, så familjeåterföreningar medfört att andra kategorier, kvinnor, barn också och kanske föräldrar, far- och morföräldrar också har varit representerat i den senare delen av flyktingvågen. Därför, om man vill uttrycka sig med bara ett enda ord, så hela kurdiska samhället finns representerat. Och därefter, om man ska göra en kategorisering, så de flesta har utbildningsmässigt är de bättre utbildade jämfört med de tidigare flyktingarna allmänt. De flesta är statsbor, politiker eller peshmerga-soldater i särskilt irakisk och iranska, från iranska Kurdistan. Och sen familjeåterföreningar också, som jag nämnde, har gjort att alla
kategorier. Barn, kvinnor, gamla, unga är representerade bland de senaste flyktingarna. En uppdelning av flyktingar efter ursprungsland eller stad, så jag nämnde från början att i den officiella Sverige är vi inte kurder än. Vi är turkisk medborgare, iransk eller persisk medborgare. Men i vissa språkregister finns vi som kurdiskspråkiga turkisk medborgare. Eller kurdiskspråkiga persisk medborgare eller iraksk medborgare. De här siffror är våra uppskattningar så som vi gör när vi berättar om den kurdiska befolkningens storlek också. Allt ifrån 20 miljoner till 30 miljoner beroende på vilka som räknar och hur man räknar. Och än så länge vi kommer att nöja oss med sådana uppskattningar, men inte minst i Sverige har vi förhoppningar att kanske om några år eller inom kort får vi möjligheter till en rättare siffror om kurdernas antal. Det pågår våra försök med inte minst Invandrarverket och få en sån behandling. Så mellan 7-8 tusen från norra Kurdistan, jag menar då är det turkiska Kurdistan. Mellan 4-5 tusen från södra Kurdistan. Mellan 2-3 tusen från östra Kurdistan. Och cirka 1000 övrig. Då är det Syrien, Libanon och en del ifrån Sovjet inräknat. Men det är högst 1000 kanske. Betydligt mindre än den siffran. Den här är en mycket grovt beräkningar utifrån våra medlemsföreningarnas antal och uppskattningar utav de medlemmar som är organiserade i dessa föreningar. Och hur de uppdelat geografiskt, här har vi den här lite gammal, men ändå det ger en bild. Vi har börjat att vara bosätta oss ännu nordligaste delar av Sverige också. Den här är en karta från 1990. Så även i Boden och Luleå finns kurdiska föreningar. Så även om geografiska spridningen är mest koncentrerad i Mellansverige så finns vi från Lund till Luleå. Men de flesta bor i södra och Mellansverige. I Stockholms län där de flesta kurder bor. Min vän Mehmet Uzun berättade egentligen när man talade om kurdisk litteratur och särskilt i Sverige. Jag ska bara kanske det blir vissa komplettering. Förlag har han redan nämnt. En tiotals förlag som är verksamma i Sverige ger en mycket bra grund för det kulturella livet för kurdiska flyktingar i Sverige. Folkdansgrupper, musikgrupper, teatergrupper som och utgivning av kurdiskspråkiga tidningar, tidskrifter. Vissa av dem är långvariga, andra har en mer avbrutet liv och livslängd, men kurder är verksamma i samtliga delar av det kulturella livet. Och drivande kraften bakom den här livliga kulturella livet är att få vara kurd alltså. Det är inte något mer. För i Turkiet existerar inte i det offentliga, i det officiella livet. Man får inte vara kurd. Att få vara kurd
ger en känsla, ger en självrespekt och ger en styrka som är den mest stabila grunden för den personliga utvecklingen för kurdiska individer, kurdiska flyktingar och samtidigt för den kurdiska flyktinggruppen som en helhet. Turkiet säger att det existerar inte. Även om Iran och Irak existerar så Ömer Şehmus berättade inte minst samtalen mellan Khomeini och den kurdiska befrielserörelsens ledning, att hur de betraktar det kurdiska språket, eller kurder. De är muslimer, de är egentligen inte kurder. Och i Irak, ja, de får vara kurd så länge de accepterar deras villkor, annars det är kemiska bomber eller annat som får avgöra vad de är för något. Så i ett fritt atmosfär, utan något rädsla, utan att tänka om 10 gånger för sin nationell och kulturell identitet är den viktigaste grund för kurdernas omfattande och rika kulturella verksamhet utomlands, särskilt i Sverige. Jag ska påpeka varför just i Sverige är mest omfattande jämfört med andra delar av Europa också. Här vi har kurdiskspråkig daghem, medan i Västtyskland får kurdiska barn inte ha kurdisk namn. I Holland får de inte, de registreras inte nämligen i många delstater. Nu har även i Tyskland man tagit vissa steg. De har alltså delstater eller folkbokföringsmyndigheter har listor från turkiska ambassaden vilka namn är förenligt med den turkiska kulturella traditionen. Så turkiska medborgare bosatt i Tyskland får inte nämna eller får inte ge till sina barn vilket namn som helst. Alltså de måste överensstämma med de föreskrifter som man har inte minst från Turkiet. Men här i Sverige har vi en kurdiskspråkig daghem som orsakade en diplomatisk krig också mellan Turkiet och Sverige. Turkiets UD protesterade mycket kraftfullt att Sverige blandar sig i Turkiets inre angelägenheter, hur man vågar öppna en kurdiskspråkig daghem medan det finns inte något sånt som existerar. Här har vi en lärarutbildning som en hemspråklärarlinje vid Lärarhögskolan i Stockholm sedan 1984. Här har vi en planerad tolkutbildning vid Stockholms universitet. Här har vi radiosändningar på vårt eget språk, snart även på riksnivå. Man planerar en radiosändning på riksnivå också i Sveriges Radio. Så de här förutsättningarna är självklart. De invandrarpolitiska målen som man har skapat i Sverige som har givit möjlighet för oss att kunna jobba friare, kunna få vara den som vi vill vara. Trots att nu, jag vet inte hur den ska gå till för sedan ett par år har man börjat jag vet inte om man har börjat ångra i Sveriges invandrarpolitik, det får vi se. Folkpartiet och deras representanter har gjort anspråk på att de kommer att bevara den generösa flykting- och invandrarpolitiken, men de har sinsemellan, om de kommer överens så kanske vi får behålla de rättigheter som vi har haft. Och sen jag vill sist nämna några ord om Kurdiska riksförbundet. Vår föreningsliv också har varit mycket rikt. Kurdernas föreningsliv, inte bara i Sverige utan även i hela Europa,
De kurdiska studentföreningar har bildats redan i 50-talet som har varit en central organisation för kurdiska studenter i Europa. Men jag ska begränsa mig med Sverige. Under de tid kurder har funnits i Sverige har man organiserat sig i olika föreningar för att bedriva verksamhet, kultur och i andra områden. Maj 1980 kom dåvarande 5 förening ihop, kom överens med varandra för att bilda en riksförbund. Så den kurdiska föreningslivet i Sverige i stort sett består av Kurdiska riksförbundet som är en paraplyorganisation för samtliga kurdiska föreningar i Sverige. Men inte bara kurdiska föreningar i den meningen att de är kulturella föreningar. Det finns föreningar som organiserar dels olika kategorier och dels som Mehmet Uzun nämnde bland annat författarförbund, läkarförbund, konstnärsförbund, juristförbund och lärarförbund är bland dem. Kurdiska ungdomar är också organiserat genom Kurdiska riksförbundet genom sin egen förbund. Och sen kvinnorna är organiserade i en kvinnoförening. Vi hoppas att de kommer också lyckas med en förbund så att de är representativa för kurdiska kvinnor. Än så länge är de en lokal förening, men arbetet pågår för att föreningen ska kunna organisera kurdiska kvinnor över hela Sverige. Sammanlagt har Kurdiska riksförbundet 42 medlemsföreningar och ungefär 7000 medlemmar. Kommunen är bas för de medlemsföreningarna. Alltså i varje kommun finns, Stockholms kommun är undantag. För övrigt, för hela Sverige gäller att varje kommun har finns en kurdisk förening där kurder från oavsett deras ursprungsstat, oavsett deras politisk inställning, oavsett deras religion eller dialekt eller vad som helst är organiserade i den. Så i den bemärkelsen Kurdiska riksförbundet lyckats med Kurdiska riksförbundet har kurder i Sverige lyckats skapa en mönster av nationell enhet över gränserna. Och just med den modellen vi kurder här i Sverige tycker jag i alla fall vi har rätt att vara stolta över. Hoppas vi kommer att föra vår modell över till andra delar av Europa också för kurdernas organisation. Och när det gäller politiska verksamhet så samtliga, kan jag säga, samtliga politiska organisationer som är verksamma i Kurdistan är på ett eller annat sätt representerat här i Sverige också. Antingen de har sina representanter som har offentligt eller eftersom kurdiska flyktingar är politiker så de har sina politiska uppfattningar med sig och självklart de har kurdiska politiska organisationer har sina representation i olika former även här i Sverige som bedrivs bland annat med en samarbetskommitté mellan kurdiska politiska organisationer i Sverige som omfattar samtliga politiska organisationer i Kurdistan. På det sättet också Sverige är unikt för kurder i exil. En av de viktigaste orsakerna kanske som jag nämnde lite tidigare är att vi får vara kurd i ett friare atmosfär här i Sverige jämfört med andra delar av Europa också. Inte bara jämfört med Kurdistan. Ja, det blev lite långt också. Men jag avslutar här. Jag tackar väldigt mycket för Wilhelm Tanrıkulu för en sak jag ska bara nämna till för de som vill
fördjupat sig om kurderna i exil, så egentligen ska jag hänvisa också Ömer Shekmus på Stockholms universitet. Så det finns rapporter skrivna av honom som ger en djupare genomgång om kurdernas exilliv, inte bara i Sverige utan andra delar av Europa. Tack för er. Tack. Vi är alltså inte klara här nu, om ni trodde det, ni som vill gå här. Vi ska tacka först redan för den 90-åriga kurdiska historien här i Sverige. Och nu är det frågestund, och nu har jag tänkt mig så som följande att om man har en viss fråga till en viss person så får man ställa frågan bara till den personen. Så blir det alltså historia, kurder i Sverige, kurdisk kultur och litteratur och utställningen. Och då är det Stefan Hagberg, Vildan Tanrikulu, Omar Shekmus och Mehmet Uzun som står till svars här i 20 minuter. Varsågoda. Om ni vill alltså. Annars får vi gå hem. Ja, det är mycket